Jeg har kjørt. Hva skritter dere kjører dere opp på? Det er på oss. Det er der og skritter tilbake. Spangtede jenta, den har godt temp, ser jeg. Ja, det er hun. Hva kan du si om henne da? Hun er veldig lett for seg. Ja. Veldig snill og grei. Du har fått kjørt en del? Ja, hun går 7 kilometer. Ja, det var mye da. Ja. Ja. Men det har vært grei å sette til første gangen. Og... Ja, det er hun. Ingen problemer? Nei, nei. Du har hatt deg lenge, du eller? Jeg kjøpte meg i februari. Ja, så det har vært, bare godt, vært fin å jobbe med hele tiden? Ja, det har det vært. Så du har gått fornøyd med hesten, skjønner jeg? Ja, ja. Det er jeg. Da får du lykke til videre. Takk så mye. Valnes Leo, her står vi med en av eierne. Hva kan du si om hesten? Nei, det er en fin hest å titte på, det er alt vi vet. Det er første kalvblodshesten min, så det blir litt spennende. Har du kjøpt den noe nylig, eller? Ja, vi kjøpte den, da var det Leif Tureson kjøpte den først. Når var det da? På sommeren noen gang. April. Ja. Så skulle han ha med meg på siktene da. Så du er fornøyd så langt? Så langt er jeg fornøyd. Ja, da får jeg høre med Pelle Dykt da, du som har fått ansvaret med kjøren din, skjønner jeg. Ja, han er veldig fornuftig og klok og sånn. Så han var første gang han trenet sammen med mange andre, og det er veldig nyttig. Ja, det var ikke... veldig snille alle ihop der. Ja, det var helt utrolig, fint det gikk. Så de har gjort et godt jobb med dem vi så i våres her. Ja, dette her er en stor, fin hest da. Du har vært på utstilling med nå, var det sånn? Ja, vi var på utstilling, men han fikk jo veldig bra betyg der. Han fikk 78-80 poeng. Så. Oi, jøss. Så det er hingst da? Ja. Så det er kåringsemne, bare du kjører fort nok nå? Ja, det er det da. Ja. Det får vi se. Ja, ja. Så langt er du godt fornøyd. Ja, han er snill og grei og... Akkurat nå er den i veldig vekk, så den er litt stiv og kantete. Men, ja, men det er sånn typisk unge hester, ikke det? Ja, han kommer litt fram, og så blir det bedre igjen. Ja. Da får du ha lykke til videre. Jo, takk. Nytomt Ella, var det? Ella, ja. Ja, fin hest, ikke det? Ja. Den var så fin trav, ja. Trillet så lett, så. Trevlig på alle vis, den. Ja, er noe du har opptatt deg selv, dette? Ja. Og du har fått jobbe en del med i sommer, eller gått på havn i sommer, antageligvis? Ja, vi bør vel kjøre litt i august. Ja, ja. Og det har gått greit? Ingen problem. Nei, og sammen med andre ute her, det var greit også? Ja. Ja. Sprang jo skritt litt, da. Det var lett å ha... Det gikk fint sammen med de andre? Ingen problem. Nei. Så du har gått fornøyd med hesten, da, skjønner jeg? Ja, det får jeg være. Så det er bare for lagt mye arbeid på vinteren også? For å holde på til å bli 15, vet du. Men så langt har det ikke vært noen problemer. Nei. Da får du lykke til videre. Tusen takk. Tossa Todelo, var det det? Ja. Det var jo en fin hest da. Ja. Er det ikke det? Ja. Du har gått fornøyd med den? Ja. Er det noe du oppdretter for selv? Ja. Du har hatt den helt fra en varm forlunge. Ja, precis. Hva kan du si om innkjøring og sånt? Har det gått greit? Det har gått jettefint. Ja. Du ser jo veldig rolig og fin ut da. Ja. Er sånn hjemme også? Ja, det er jo. Sammen med de andre her, det gikk greit også? Ja, det gikk jettebra. Men på bil i dag også? Ja, nå går det opp, og det er ingen problem å kjøre nå. Så det er ingen utfordringer? Nei, precis. Det er bare at det blir god nok? Ja, precis. Ja, ja. Men så langt er du godt fornøyd. Ja. Ja, da får du lykke til videre. Takk så mye. Strengs Odun, ja, der kan vi begynne med oppdretteren, da. Hva sier du? Ja, han er fin, tykker jeg. Er han ikke det? Jo, han er jettefint. Han var jo skikkelig fint trev travin, da. Ja, han jobbet på. Jaha. Ja, så du er godt fornøyd med hesten. Ja, men det er jeg. Ja. Og Eira. Og trener han også. Ja, den nye Eira har gjort bra jobb med. Ja, det har du. Jettebra. Da får vi høre med sjefstreneren, da. Hva sier du? Ja, jeg er jettenøyd. Ja, han gikk fint sammen med de andre også. Ja, det har han jo aldri gjort før ut. Nei, nei. Så det var jettekul. Han var litt i början spent, men... Ja, ja, men det, han roet seg fint. Ja.
Så har varit grej att tämja och sånt då? Ja, jättesnäll. Ja. Eller man vet ju aldrig man. Än så länge så. Ja. Ja, men det är inte gott att komma fint igång så det inte sker, sker något. Jag lämnade ju bort dem på inkörning så han var ju borta i 5 veckor. Ja. Men han har inte gjort liksom någonting utan ja, ja. Bara gör det han ska. Ja. Så nu är det bara att få träna vidare. Ja. Ja. Så står det med dig här och vad säger du? Så ja. Det gick fint utan? Jo, det gjorde det. Ja, så har lite förhoppningar med nästan här, har du inte det? Jo, bör ha det tycker jag. Ja. Så det är premielopp till sommaren, är det inte det? Ja. Ja, och så är det om 2 år så är det kriterier, är det inte det? Ja, precis. Så då är målen klara. Ja, där är. Då hör du cheftränare, ja. Det är bara att träna. Jag ska det. Oppdretter kan bara vänta på oppdretterpengar. Nej, men. Avancerat. Isco Bridgman, var det ja. Det? Ja, ja, ja. Det är fin häst då. Ja, fin. Ja, uppför sig fint då. Ja, gick ju jättefin nu. Ja, du är uppträtter då, är det inte? Ja. Ja, så du har fått gjort, har ingen andra skylla på hvis det inte går bra? Ingen, ja han. Är det det? Ja. Ja. Men så långt har det gått väldigt bra. Ja. Ja, det är du som ansvarar för köringen, skönjer jag? Ja, det har blivit det. Ja, ja. Än så länge. Ja, ja. Du har kört en god del, har du inte? Ja, han har gått i 2 månader. Ja, det har gått grejt. Ja, jättebra. Ja. Inga problem överhuvudtaget. Ja, du har ju många att köra med, men han står inte tillbaka för de andra. Nej. Han sköter sig lika gott som de andra. Så... Ja. Rejsa hit idag. Mycket bra. Lättlastad och fin och bara ja. På transporten. Ja, så det... det är lite läring det också, inte? Ja, just. Nej, men... Stå här i bindningen och det är lite läring det också. Ja, och sen speciellt att få bära ihop med så många fast. Ja, ja. Jag menar, vi lär sig ju väldigt mycket på detta. Ja, så ett annat miljö idag här då? Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Men... Så du har skönt att du har stora förväntningar till nästan här? Hoppet finns ju alltid. 2 år är det ju kriterier. Så det går fort dit? Ja, jo, det gör jag. Ja, men det är kjempefin häst, er ikke det? Jo, det är fint. Ja. Så där får du bara träna på. Ja. Lykke til. Takk. Ja, lykke til. Takk, takk. Lyder Molin, var det den? Ja. Ja, den er fin häst. Ja. Den var veldig fine bevegelser din nå. Ja, han rör sig jättefint. Ja, inkjøringen har vært grei. Ja, lite små hyss har han haft för sig, men nu går det jättebra. Ja, men det må ju regna med lite när det är hingst fortsatt, eller? Ja. Det är ju inte något problem. Nej, för det går jättebra. Han är en klok kille. Ja, han ser väldigt trivlig ut då. Hur länge har du haft den då? Sen januari. Ja, och det har gått bra hela vägen? Ja, det har det gjort. Ja, så nu är det bara att fortsätta köra? Träna på under vintern. Ja. Så rejsa hit idag var grejt, så var det inte? Ja, det går jättebra på kärran. Får höra lite med ejaren här då. Ja. Är du som står som ejer på den, är det inte det? Är du som är ejer? Ja. Ja, vad säger du? Ja, han har skött sig bra hit idag. Ja, var ju fin i banan här, var det inte det? Jo. Vet du vad jag hör så är du en gammal hästekar, driver mycket med travhästar. Ja, jag har haft hästar, jag minns. Vad sa du? Jag har varit uppfödd med häst så länge jag minns. Ja, vad säger du med den här då? Ja, det är nog det bättre som en tittar på den i hagen i alla fall. Ja, så han var fina bevegelser in. Ja, fint. Så virkar han förnuftig, gör han inte det? Ja, ett fint rörelseschema har han. Ja, ja. När hon släpper på honom lite. Ja, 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 ja då. Kom den tiden kommer, ska hon släppa på ordentligt. Du får hoppas det. Ja, ja, ja. Nej, då får du lycka till vidare med hästen. Tack så mycket. Ja Daniel, det var 7 åringar. Vad kan du säga om dem? Ja, de rör sig förbaskat fint. Det är jätteroligt att se. Och man ser ju att de har lagt ner sig på att jobba med dem också när de kör dem i banan och de klarar av att uppföra sig så bra också. Ja. Så det är jättekul. Sen är det några som har blivit väldigt mycket finare än vad de var när vi tittar på dem i april. Så ja, bara positiva saker att säga. Ja, utvecklades här fint i sommar. Ja, verkligen. Ja. Var det någon skavanker på någon eller var det fina? Det enda är, jag har en häst som har en liten ballförskjutning som porslagaren får ta tag i. I övrigt så är de jättefina. Ja, så då blir det spännande att följa dem vidare då. Verkligen. Ja, då får vi önska dem lycka till, gör vi inte det? Definitivt lycka till. Nej, det är... Ja Gunnar, 7 åringar på åring, vad säger du om det så här då? Ja, kjempemoro, det är det svartgiver här. Här möter de upp och alla var ju här i våre så det var ordentligt moro. Så det var... Och uppfört sig kjempefint och många hade ju kommit väldigt gott igång och... Kanske en sån liten påmärkning att det inte bör gå allt fram. Men det var fortsatt fint ut, allt så fint ut, så det var bra. Och folk var flink på. Ja, så blir det spännande för dig så nu? Ja, det blir spännande. Det är gång till att träna och håller igång nu. Det är ett litet
gira skjønner vi her, så det tror jeg veldig viktig. Ikke for fort fram? Ikke for fort fram. Du må ha god tid på seg nå. Bruke vinteren godt? Bruke vinteren og godt og øke suksessivt. Det nok viktig. Ja. Da ønsker vi dem lykke til, gjør vi ikke det? Det gjør vi.